respekt för mig betyder att jag får vara som jag vill utan att någon annan ska trycka ner mig för det. Idag är vi här ute och ja, höstgräver lite och gör i ordning lite inför vintern på vår kolonilott. Och då är det elever från särskolan och det är elever från grundskolan. Vi brukar klippa gräs ibland och sen så brukar vi, nu har vi dragit upp allt det som har varit sått i sommar. Ska man lära sig någonting på ett bra sätt så tror jag man måste lära sig från olika. Från olika håll. Liksom. Här jobbar vi konkret, i skolan jobbar man kanske lite mer teoretiskt. Den trygga arbetsmiljön är ju grunden till att man ska få en fungerande inlärning. Det är grunden till alltihopa. Har man en trygg arbetsmiljö så får man så himla mycket gratis när det gäller kunskaper och inlärning. Matematik är ett viktigt ämne för att det är en väldigt bred kunskap som man har nytta av i många olika sammanhang. Och det är många olika infallsvinklar. Det handlar inte bara om att sitta och räkna rätt svar, utan det är många olika aspekter som är viktiga inom matematiken. Som kompisar brukar ha många möten och prata om mobbning och komma på olika sätt att försöka få bort det. Vi pratar även om olika människor som vi ska försöka hjälpa. Vissa som är både utanför och vissa som blir lätt arga. Man är en bra kompis om man är snäll och kan stå för det man tycker. Snäll och omtänksam och bry sig om alla sina kompisar. Och våga säga till om andra gör fel.